på. I dag tenkte jeg gjøre en ganske stor haul. Jeg har kjøpt lite produkter fra eBay, Kicks. Bare så fyndig og filinig. Så det er 5 ulike steder. Og jeg er så taget for å vise dere alle som jeg har kjøpt. Så enkelt, vi kjører i gang. Og vi begynner først med bæsa. Der kjøpte jeg 2 produkter. Jeg kjøpte veldig, veldig hypet av veldig mange YouTuber som anvender den og sier at den er jette, jettebra. Er den Maybelline Age Rewind Erase Dark Circles Concealer. Ser ut så her. Og jeg valgte färg Fair, så vi får se hur det blir. Men jag har hört jättemycket bra om det och jag var så jättesugen att testa det. Sen köpte jag också NYX HD Concealer. Och den tyvärr köpte jag färgen Light, tror jag. Den är 02. Det ser lite mörkare ut. Men jag hoppas det blir bra. Och sen fick jag en tester från Revlon. Unique One Coconut Hair Treatment. Ser ut så här. Kan det bli roligt att testa den också. Så. Sen köpte jag från eBay. Köpte jag ett Plus White 5 Minute Speed Whitening System. Så det är ett tandblekningssystem. Och den ser ut så här. Och jag sa Candy Johnson från YouTube. Hon använde den produkten för att bleka sina tänder. Och jag tänkte, jag behöver också bleka mina tänder. Och varför inte testa den? Och jag kanske kommer göra en first impression eller ja, ungefär typ sån. Vi får se, jag har inte bestämt mig än, men vi får se, kanske jag kommer göra first impression. Det blir jättekul. Så, jag måste fixa mitt hår lite. Sen köpte jag från Fyndig, köpte jag Mini Volume Iron Compact Styling. Och jag har faktiskt, det ser ut så här. Så den är såna mini plotonger som man kan göra såna waffellockar typ. Och jag tänkte mest för att göra såna volym till mitt hår. Och jag var så taggad av faden och sen när jag fick den, jag började bara skratta först och sa därför att jag bara okej, de är väldigt minis, de är väldigt minis. Ett sätt är bra om man kan ta med dem när man ska resa, men jag vet inte hur den kommer funka så jag kanske kommer göra first impression med dem också och se hur de kommer funka eller inte. Ja, det får vi se helt enkelt. Sen köpte jag några produkter från Kicks. Och först och främst köpte jag 2 stycken beauty blenders. Jag köpte en svart och en rosa, så mycket som jag vet. Svart är för full täckning och rosa är medium som är den original som alla andra använder. Så det kan vara kul att testa dem. Sen köpte jag från Chesse köpte jag, har en Chesse vit nagellack, alltså det är topplack som skulle torka jättesnabbt. Och den är blivit lite för tjock så jag behövde den produkt som skulle göra den lite tunnare så att det är lite enklare att applicera, annars blir det inte en sån konstigt tjock lager. Ja, den köpte jag. Sen köpte jag ett ansiktsvatten från Lumene. Bright Touch Clarifying Toner, Normal to Combination Skin. Helt vanlig ansiktsvatten. Sen köpte jag 2 produkter från Estée Lauder. Ni vet att jag gillar Estée Lauder. Deras hudvård är min favorit under vår och sommaren. Och då köpte jag en Daywear Advanced Multi Protection Antioxidant Cream SPF 15 Normal. Förlåt. Tar i halsen. Normal to Combination Skin. Det ser ut så här. Paketering.
Och själva krämen ser ut så här. Jag tycker det är snygg. Vänta, jag kan använda den. Och sen köpte jag också Advanced Night Micro Cleansing Palm. Och den är menad endast bara på kvälltiden när du, innan du går och lägger dig, du tar bort sminket. Och den ser ut så här. Och sen själva grejen ser ut som så här. Och sen, det är som en, jag har redan testat den. Jag har testat den 2 gånger och den är verkligen bra. På kvällarna, jag brukar ta först min ögonsminket av. Och sen går jag in med den. Och sen tar jag en liten klick på den. Smör in i händerna och sen smör in hela, och så masserar in hela ansiktet. Och det blir som en olja. Den är ganska tjock som en smör. Och sen du tar en liten klick och sen du smör i, värmer upp med händerna. Och då blir det som olja och sen applicerar du hela ansiktet och masserar in ordentligt. Och sköljer av och sen tvättar ansiktet och så vidare. Och huden blir så himla ren. Och det gillar jag. På grund av att jag köpte 2 produkter från Estée Lauder fick jag också en goodiebag. Och in i den finns några tester. Eller, sorry, samples. Nej, tester. Gud, jag blandade ihop engelska. Så fick jag en Estée Lauder Pure Color and Me läppstiftsprov. Ja, den fick jag. Sen fick jag också en Revitalizing Superm Global Anti-Aging Mask. En liten mini, typ 7 ml. Advanced Night Repair Serum. Och sen, alltså de är alla samma, hur ska man säga, samma kategori. De är alla Revitalizing Superm, ska man säga, kollektion? Nej, jag vet inte. Den är kräm, anti-aging kräm och anti-aging ögonkräm. Så det gick att bli jättekul att testa dem också, så man behöver inte köpa fulla produkter. Jättekul, plus man får en fin necessär också. Och då köpte jag också från Wet n Wild några produkter som jag var väldigt, väldigt sugen på att testa. Först köpte jag en Contour Palette Dulce de Leche. Den ser ut så här. Själva vattnet ser ut så här. Så det är en contour shade och en highlighting shade. Så det går jättekul att testa den. Sen köpte jag ett rouge apricot in the middle. Den ser ut så här. Ja. Jag faktiskt har en från gamla kollektionen eller gamla, alltså de har ändrat sin förpackning och ändrat innehållet, nej. Jag kommer inte ihåg hur det heter. I alla fall, de har ändrat hela grejen. Så den ser ut gammal förpackning och den är nya förpackning. Och den roliga är, den gamla får du 4 gram produkt. Och den nya får du 5,85. Så du får mycket mer produkt här inne. Den är skimrig och den är lite sån guldaktig. Sen köpte jag också Dregos Guggor, Nutty Sugar och Crème Brûlée. För jag hörde väldigt mycket bra om deras ögonskuggor, speciellt matta ögonskuggor. Så jag tänkte, why the hell not to try? Så det kan bli kul att testa dem också. Så, det var det. Det var från de produkterna. Och sist och inte minst har jag ett kartong, stor kartong från Filinic. Det är den mest jag har längtat efter att få tag i. Och ni kan se, det ser ganska fullt upp här. Så smakar den. Så, vi gräver in. Först köpte jag Bioderma in Sensibio H2O Wipes. Ja, Micellar Solution 24 Makeup Removing Wipes. De ser ut så här. Jag vet inte om kameran vill inte fokusera.
Hallå? De ser ut så här. Det är så mycket bubbelgrej här. Och sen, produkt som jag har väldigt, väldigt länge ville testa, men jag har inte hittat ingen sida som säljer den. Och jag hittade den från Feel Unique, och den är Purity från Philosophy. Purity Made Simple, 3-in-1 for face and body cleanser. Och den ser ut så här. Alltså jag har längtat att prova den, och okej, den är kort på sig. Så. Sen har jag köpt en Caudalie Fluid Moisturizing Mattifying Fluid Controls Oil and Oil Free. Den ser ut så här. Så den är en enkel ansiktskräm som skulle kontrollera om man är väldigt oljig. Ska kontrollera olja så att tampan är lite oljig. Det är inte sån... Jag har hört att den är bra, och jag ville testa den. Ska vi se. Själva förpackningen ser ut så här. Jättesätt. Ja, den är också söt. Jag kommer inte öppna dem just nu därför att men jag vill bara visa. Så jag ville testa den därför jag blir väldigt galen, därför att jag blir oljig på min panna hela tiden. Oavsett om jag har primer under, som mattifierande primer, jag använder foundation som är typ oljefri och menar för oljig hud, fortfarande jag blir skitglansig efter en 2 timmar. Sen köpte jag mer wipes. Yes to cucumber, shooting hypoallergenic facial wipes. Den ser ut så här. Okay. Jag behövde wipes. Sen köpte jag en Yasen Brightening Apricot Scrub, facial wash scrub. Så det är så här. Den är också ganska bra. Det luktar inte så mycket just nu, men jag behövde en ansiktsskrubb. Så det kan vara bra att testa den. Så, sen köpte jag från Ola Henriksen The Traveling Wonders. Den ser ut så här. Så du får 1, 2, 3, 4, 5 produkter. Du får, ska vi öppna upp den och se vad jag har. Oj, den är... Jag gillar den äskan som den kommer med. Kniv. Ska vi se. Först och främst får man en Ultimate Lift Eye Gel. Den ser ut så här. Sen får man Sheer Transformation Oil Free Perfecting Cream. Repair skin with vitamin C complex, lycoric root and B extract. Den ser ut så här. Hur mycket du får här inne? Den är 15 ml och ögonkräm är 7 ml. Sen finns det också ett sticky grej. Oh my god. Invigorating night treatment. Overnight resurfacer. Den ser ut så här. 15 ml igen.
Sen får man en African Reed Tea Foaming Cleanser. Og den ser ut så här. Du får 45 ml. Och sist, som jag verkligen, verkligen ville testa, är The Truth Serum Collagen Booster Potent Vitamin C Complex. Och den ser ut så här. Jag har hört väldigt mycket god om den serum, så jag verkligen ville testa den. Så det kan vara... Alltså, jag gillar att köpa såna travel sizes, eller hur ska man säga? Så travel reseförpackningar, därför då kan man testa olika produkter från olika märken. Och till exempel, jag har aldrig testat någonting från Ole Henriksson. Och då sa jag den, och det finns inte så mycket produkter. Men ändå får du ut 2, om inte 3 veckors användning. Och under den tiden kan du se om de passar dig eller inte. Så istället att köpa på en gång en stor förpackning och märka att oj, det blev inget bra. Det var inte riktigt bra. Ska vi se. Nästa grejen är också från Holly Hendriksen. Nej. Aha. Nej, jag gör inte det. Jag köpte 2 stycken samma grejer. Är det verkligen så? Jag var så säker att det var lyfta i käll. Ja, de är exakt samma grejer, så okej. Okay. Jag var The Wonder Works. Jag var säker att de var olika. Damn! Men ja, vad ska man göra? Då fick jag ett par till. Ska jag se här. Så jag har dubbelt dem. Damn! Det var inte riktigt så jag planerade den. Ja. Då köpte jag lite hårprodukter och då köpte jag från Kerastase Resistance Painforce Architect Shampoo. Den ser ut så här. Jag har nästan använt upp en hel sån och jag verkligen tycker om den shampoon. Jag tycker den är så himla bra. Den är just menad för skadad och färgad och värme... Alltså... Person som har färgat håret och använt värmeverktyg hela tiden, då behöver man lite någonting som hjälper till. Okej, okay, då köpte jag också 2 produkter till från Kerastase. Och då köpte jag en Soin Prepared Therapist. Och den är Fiber Quality Renewable Care. Very Damaged Over Processed Fine Hair. Den är 3-4 level, så den är större level. Och den är... Den ska användas innan shampooning. Den ska användas innan man använder shampoo. Och sen köpte jag också Bane Therapy Shampoo. Balm in shampoo, fiber quality renewable care, very damaged over processed hair. Och den är som... Den kan man använda före shampooanvändning eller efter. Jag gillar hur de luktar, jag vet att de luktar jättegod. Ja, den här också. De luktar, alla de produkterna luktar god. Och ja, supertagga. Och sen fick jag en mini Kerastase Main Chrome Captive Color Radiance Protecting Shampoo. Så det är färg... Alltså den är som hjälper att behålla färgen. Supersöt lilla flaska. Vad god det luktar. Alltså jag vet inte, jag gillar lukta, använda produkter som luktar god. Så. Och sen är det 2 sista produkter. Och sen köpte jag förklart min favorit mascara från Estée Lauder Double Wear Zero Smudge Lengthening Mascara. Förpackningen ser ut så här. Mm.
Och mascaran ser ut så här. Som en guld och blåaktig. Mm. Supertaggad. Ja just det, jag kom på att jag glömde en sak tidigare. Jag köpte ju ett mascara till och den köpte jag Revitalash Volumizing Mascara. Och den skulle också ha väldigt bra ge volym och allt. Och sista produkt är från Curlaine Radiance Concentrate with Pure Gold Makeup Base. Japp, jag lyxade till. Jag ville testa den där för jag har så himla mycket bra om den produkten och jag kände den. Jag vill testa den. Alltså ser ni vad fin den är. Alltså den är riktigt guld i sig. Alltså gud vad fint. Det kommer superspännande att testa den också. Nice. Så ja, de var alla produkter som jag har köpt. Och jag hoppas ni gillade den här videon. Och om ni har till exempel önskemål att jag ska göra någon first impression med någon, då får ni lämna en kommentar i kommentarsfältet. Och vi kommer ses i min nästa video. Ciao!